Jina, Ramzi, Al-Assad, Sine, Guli, Kurdistan. Jina, Ramzi, Al-Assad, Sine, Guli, Kurdistan. Beji, Azadiya Kurdistan. Beji, Azadiya Kurdistan. Beji, Azadiya Kurdistan. Ja, kära vänner, 16 september, det var då moral polisen i Tehran våldsamt, omänskligt grep Jina, Mahsa Amini och slängde in henne i en polisbil, körde över henne till deras, jag vet inte, moralstation eller vad de kallade det för. Och där blev hon så grovt misshandlad att hon hamnade i koma och några dagar senare förlorade hon livet, 22 år gammal. Jina skulle ha fyllt 23 år några dagar efter. Detta är inte för att Jina hade något politiskt att göra där förutom sitt identitet. Jina hade hijab på sig, men hon var inte täckt på det vis som de vill att kvinnor ska visa, som kvinnor ska visa sig på. Det vill säga att inga rättigheter kan bestämma över sin kropp, sitt namn, sin identitet. Det är ju så att i 172 städer i Iran har man haft protester. Det har varit stora demonstrationer. Folk har blivit gripna. Det som Amnesty och andra organisationer säger, det är mer än 22 000 människor som är arresterade utan någon som helst mänskliga rättigheter. De har ingen tillgång till juridisk hjälp. Många av dem vet familjen inte var de befinner sig. Det är ju hundratals som är dödade av säkerhetspolisen. Många, många, många fler är skadade, men de vågar inte ens söka upp sjukvården. Just för att de är rädda att de också ska bli arresterade. Så idag är vi